Nu ska vi prata om stråldoser. Alfa, beta och gammastrålning är exempel på joniserande strålning. Och jonisering av molekyler i cellerna kan ge biologiska skador. För att kunna mäta hur stor risken vid bestrålning finns olika mått på stråldoser. Det är tre stycken olika mått vi ska gå igenom. Den första är absorberad stråldos. Den andra är ekvivalent stråldos. Och den tredje är då effektiv stråldos. Och vi börjar med absorberad stråldos. Den absorberade dosen anger hur mycket av strålningens energi som en kropp har tagit emot per kilogram kroppsvävnad. Det kan skrivas med följande formel. D är då den absorberade dosen, är lika med E delat på M, där E är strålningens energi mätt i joule och M är kroppens massa mätt i kilogram. Och enheten för absorberad stråldos är gray och förkortas då GY. Och en gray är en joule per kilogram. Då har vi nästa stråldos som är ekvivalent stråldos. Den biologiska påverkan beror inte enbart på den absorberade dosen utan även på vilken typ av strålning man utsätts för. Detta kallas för ekvivalent dos. Och nu ges av följande samband. Ekvivalent dos är lika med K multiplicerat med D. Där D är då den absorberade dosen som vi mäter i gray. Och K är en kvalitetsfaktor och den saknar enhet. Och enheten på ekvivalent stråldos är sievert. Det tecknas då SV. Och en sievert är ju lika med en gray som i sin tur är en joule per kilogram. Men när vi tar ekvivalent stråldos då mäter vi sievert och när vi tar absorberade dos då mäter vi i gray. Och då ska vi kolla på olika strålningstyper och vilken kvalitetsfaktor de har. Vi har alfastrålning som har då kvalitetsfaktor 20. Betastrålning kvalitetsfaktor 1. Gammastrålning kvalitetsfaktor 1. Och sen har vi neutronstrålning som har då kvalitetsfaktor mellan 5 och 20 beroende på hur stor energi som neutronerna har. Vad innebär då den här kvalitetsfaktorn? Ja, om vi tar exempelvis alfastrålning har en hög kvalitetsfaktor. Vilket innebär att den kan ge större biologiska verkningar än exempelvis betastrålning som har en lägre kvalitetsfaktor. Alfastrålning kan avge all sin energi på ett begränsat område. Alfastrålning har större biologiska verkningar än övrig strålning så länge källan är intern. Och då menar vi i det här fallet inuti kroppen. En extern källa med alfastrålning ger inga biologiska verkningar eftersom alfastrålning har låg genomträngningsförmåga. Helt enkelt att alfastrålning går ej genom huden. Så alfastrålning har låg genomträngningsförmåga. Vilket innebär då att det är inte farligt när vi har en extern källa. Men skulle källan vara intern, då är alfastrålning farligare än exempelvis beta- eller gammastrålning. Och den sista stråldosen vi tar upp är då effektiv stråldos. Den effektiva dosen är summan av den ekvivalenta dosen som de enskilda organen erhållit med hänsyn taget till deras respektive känslighet för joniserande strålning. Det är så att olika organ har olika känslighet för strålning. Och då har vi då vävnad eller organ och så har vi en viktfaktor. Könskörteln har en viktfaktor på 0,08. Röd benmärg, tjocktarm, bröst, lungor och magsäck har alla vardera en viktfaktor på 0,12. Urinblåsa, lever, matstrup och köldkörtlar har alla en viktfaktor
vardera på 0,04. Hud, benens yta, spottkörtlar och hjärna har alla en viktfaktor vardera på 0,01. Och övriga organ i kroppen har då en viktfaktor på 0,12 gemensamt. Och för att räkna ut den effektiva stråldosen så får man ta och summera ekvivalenta stråldosen multiplicerat med viktfaktorn då för varje organ. Och effektiv stråldos mäts då i sievert. Och summerar vi ihop viktfaktorn för alla organ, då blir den 1. Nu tar vi ett exempel. På ett laboratorium används betastrålning för att studera tjockleken hos olika typer av material. Av misstag träffas en forskares hand av uppskattningsvis 10^11 betapartiklar. Vardera med energin 2,8 megaelektronvolt. Bestäm den ekvivalenta dosen om handen väger 1,2 kg. Och ekvivalent dos, H, får vi då om vi tar K multiplicerat med D, där K är kvalitetsfaktorn, vilket är 1 eftersom vi har betastrålning, och D är då den absorberade dosen. Och den absorberade dosen beräknar vi om vi tar den totala energin, delar på hur stor massa kroppsvävnaderna har som träffas. Och då räknar vi ut den totala energin. Den totala energin blir då 2,8 gånger 10^11 megaelektronvolt. Eftersom vi har 2,8 megaelektronvolt på varje partikel. Och det är 10^11 partikel. Och 2,8 mega, det är 2,8 gånger 10^6. Så har vi elektronvolt. Då får vi omvandla det till hur många joule där. 1,6022 gånger 10^-19. Och räknar vi ut det här så blir det då ungefär 0,04486 joule. Så har vi den totala energin och sen har vi då även massan. Så för att beräkna den ekvivalenta stråldosen så tar vi då kvalitetsfaktorn multiplicerat med den absorberade stråldosen. Absorberad stråldos är då totala energin delat på hur stor massa som träffas. Kvalitetsfaktorn var 1. Multiplicerar med total energin på 0,04486 joule. Och delar på massan så 1,2 kilogram. Och räknar vi ut det här så blir det ungefär 0,037 joule per kilogram. Och eftersom det är ekvivalent dos som vi pratar om, ja då mäter vi det här i sievert. Det är alltså 0,037 sievert. Vilket vi även kan skriva som 37 millisievert. Så det är vårt svar. Att den ekvivalenta dosen som handen får är 37 millisievert.